Toppen! Kul att ni kunde komma hit och lyssna på mig. Prata en stund om ett ämne jag kallar mätbar design. Det är en sak jag som sagt brinner för ganska mycket. Och en sak som kanske går tillbaka till tiden egentligen när jag började med design. För ja, nu började det närma sig 15 år sedan. Där jag började jobba på Saab Automobil som låg i Trollhättan, tillverkade bilar, har sedermera gått i konkurs under ganska uppseendeväckande former för ganska många år sedan nu. Jag började utveckla aktiva säkerhetssystem för dem och utveckla förarmiljön och hur man kan kommunicera. Till exempel att en krock eller något annat håller på att hända då för förarna så att de kan reagera på ett bättre sätt. Det var också en av grejerna som drev mig till det här skrået. Då hette det HMI, Human Machine Integration. Och en sak som var liksom kärnan i det jag upplevde viktigt, det var just den här drivkraften att göra någonting bättre. Att använda en designkunskap för att driva saker till att bli bättre. Men en sak som jag ganska snabbt insåg kring metodiken man lärde sig och metodiken man använde både inom bilindustrin när vi jobbar med det, men också när jag tog steget över för kanske 10-12 år sedan inom webbdesign och mer grafiska gränssnitt, var just där, alltså ifrågasättandet, hur vet vi att saker blir bättre? Vi hade väldigt mycket metodik kring att ta reda på användarbehov, göra förstudier, göra ett väldigt väl etablerat underlag på vad vi tror att användarna vill. Men det fanns väldigt lite då fokus på att faktiskt mäta resultatet. Och den här bilden på han som vandrar där illustrerar lite det, att den här ambitionen att vilja förbättra saker är ju den här att klättra upp mot toppen av berget. Men om vi inte vet att vi går uppåt, utan vi kanske går ner i en dal, då vet vi inte om vi är på väg åt rätt håll. Och det var en sak som fastnade hos mig, som alltid har legat och gnagt och alltid har funnits med liksom i mitt arbete kring design. Det var också en av sakerna som drog mig till just Inuse, som jag började för snart 10 år sedan. För att den metodiken man hade på Inuse var det vi kallar effektkartläggning och effektstyrning. Som just kretsade kring den här principen av att definiera ett mål med de förändringar man vill göra. Att jobba utifrån de målen och jobba utåt så att man utifrån målen då definierar vilka beteenden och behov som kan driva mot det målet. Och utifrån de beteenden och behoven så tittar man på vilka förmågor och funktioner då ett system måste ha för att kunna tillgodose de beteenden och behov så att vi kan förbättra de målen som vi sätter upp. En stor nytta med att prata just om effekt är ju att det flyttar fokus lite från de här mer klassiska projektmålen som egentligen bottnar ner till att göra saker under en viss tid eller göra saker för en viss klumpsumma av pengar. Det säger ju väldigt lite. Det är klart att de är fruktansvärt viktiga, den typen av mål. Men det säger ju väldigt lite om vad faktiskt tjänsten tillhandahåller för nytta för användarna. Så genom att prata om den här typen av effekter så kan man göra en fokusförskjutning där man faktiskt pratar om vad systemet ska uppnå snarare än hur mycket det ska kosta eller hur lång tid det ska ta att lansera en funktion. En annan viktig grej som det här att prata om effekt och prata om nytta möjliggör då, det är att det ger ett forum och en väg in till den typen av beslutsfattare som man gärna vill påverka för att kunna styra den här typen av designbeslut. Ledningsgrupper och den typen av grupper som ofta styr produktstrategi, de kan liksom få ett annat angreppssätt genom att prata om effektstyrning och genom att prata om effekter och nytta som man vill uppnå. Och att börja kartlägga det ger oss en väg in och faktiskt kunna prata med dem snarare än att man bara måste förhålla sig till de mer projektaktiga målen. Att prata om effekter och att definiera nytta ger oss också en möjlighet att ifrågasätta lite grann konventioner. Det finns ofta när vi är ute hos de kunderna som vi jobbar med
så har man ofta satt upp vissa prioriteringar internt. De kan vara uppsatta av alla möjliga anledningar, och det är klart att det interna verksamhetsprioriteringen är också viktigt. Men genom att applicera den här externa nyttan då, att prata om vad tillför det för nytta för användarna, så kan vi också ifrågasätta vissa prioriteringar. Det kanske finns saker som vi inte borde göra på grund av att de inte tillför någon nytta för användarna alls, utan det finns saker som skulle tillföra nytta för användarna och för verksamheten, och därför borde de prioriteras först. Och allt det här är ju jättebra. Men en sak som det finns ju naturligtvis problem med den här typen av service design också. Och en av de grejerna är ju lite det här att hur motiverar vi att vi ska lägga mer tid på det här? Det finns ofta fall där man inom service design jobbar mer åt den traditionella förstudieprinciperna och sen glöms grejerna bort. Och det är ju inte alls meningen att den typen av arbete ska fungera på det sättet. Det ska ju vara ett kontinuerligt arbete som man följer upp. Det ska vara en integrerad sak i produktstyrningen. Att man jobbar kontinuerligt med den här typen av frågor. För att det ska vara effektivt och man ska kunna jobba med produktstrategi. När vi på Inius pratar om olika mognadsgrader kring service design och kring den här typen av fokus, så brukar vi dela upp verksamheter i tre kategorier. Den lilla mognadsgraden har att göra med att man är väldigt funktionsorienterad. Man jobbar väldigt med ett fokus utifrån att förbättra egentligen en tjänst. Man levererar funktioner efter funktion och man jobbar vidare med funktionsorienterat arbete. Den här mellannivån, då har man ofta flyttat över fokus och faktiskt börjat titta på tjänstedesign och börjat titta på nytta och kartläggning kring effekter. Men det stannar ofta ganska platt liksom i det arbetet. Det integreras inte så mycket i det övriga. Och den här stora mognadsgraden då, det är ju liksom den här kunden som kanske inte alls behöver någon hjälp kring service design överhuvudtaget. Och de har ju väldigt väl integrerad verksamhet kring nytta. De jobbar med det integrerat i sitt tankesätt och produktledning. Och de har ju liksom en möjlighet då att faktiskt styra produkter och styra tjänster mot att uppnå den typen av nytta som de vill. Och spåra det på ett helt annat sätt än deras konkurrenter då, som inte har den här typen av mognadsgrad. Och för att sätta i kontext då, så det jag ska prata om idag handlar mer om de verksamheterna som är mer åt den här lilla mognadsgraden. Där man liksom har problem att komma igång med den här typen av tankesätt. Där det ofta kanske när man väl har kommit igång så är det väldigt hög energinivå i början. Men sen några månader senare när liksom fokuset har försvunnit från det medvetna arbetet, så tricklar det ut till ingenting och man kommer tillbaka liksom i gamla spår i sättet man arbetar. Metoder försvinner, processer försvinner efter ett tag. Och man liksom kommer tillbaka lite grann på ruta ett. Då. Så det är det jag ska fokusera på att prata om idag. För det, den här typen av generell service design och effektkartläggning och alla metoder som finns där till, de har ju ofta ett top-down perspektiv. De är fruktansvärt bra på att skapa en översiktlighet, de skapar en kontinuitet och du får liksom en kartläggning som beskriver hur vi ska driva en produkt framåt på ganska stora tidsperspektiv. Det är ju en väldigt bra möjlighet för en att kunna jobba med den här typen av produktstrategi genom att ha de typen av kartläggning. Vi kan liksom styra och identifiera problemområden på väldigt stora processer. Vi kan planera hur vi ska förändra de processerna på en väldigt lång tid också. En nackdel som jag upplever att jag ser ofta är att den här typen av arbetssätt kräver en ganska stor förändring i hur organisationen arbetar. Och framförallt hur organisationen organiserar sig. Det finns ett väldigt stort behov om man ska kunna jobba kontinuerligt med den här typen av frågor.
att faktiskt tillsätta roller som kan äga processen också. Och det är inte alltid det sker. När det sker så kanske det placeras på en produktägare till exempel som ska driva den här typen av frågor och driva den typen av arbeten. Men det man ofta kanske glömmer bort i de lägena då när man väl har tilldelat till exempel produktägaren den rollen är att man inte krattar manegen för produktägaren. Man introducerar inte liksom den övriga organisationen för arbetssätt för att ta emot det här arbetet. Så produktägaren blir ofta väldigt ensam i det sättet att arbeta. Det finns liksom, om de jobbar mot en ledningsgrupp, kanske inte ledningsgruppen är så mottagliga för den typen av frågor, utan de vill sätta sin agenda av någon annan genom att prioritera arbetet på ett annat sätt. Och där finns ju ett stort problem med den här typen av strategiarbete. Det jag föreslår istället, eller det jag föreslår som ett alternativ eller ett som komplement till den typen av utmaningar när man försöker införa den här typen av effektstyrning och styrning från nytta, det är att helt enkelt börja från andra hållet. Att inte börja med de här jättekartläggningarna där man målar upp en hel produktstrategi eller kartlägger jätteprocesser och ska styra om eller innovera en hel ny tjänst, utan att man istället startar från botten upp. Där man jobbar i mindre skala. Man jobbar fortfarande, det här vi pratade om tidigare med mognadsgraderna, att de teamen är funktionsorienterade. Så man börjar helt enkelt jobba från funktionsskalan. Man jobbar med att övertyga om nytta i den typen av arbete istället. Och så försöker man skala upp det efterhand. En annan sak som vi delar upp när vi pratar om den här typen av arbete är att vi delar upp den, alltså själva projektteamen eller organisationen som jobbar med produktutveckling har olika saker de gör. Det går allt ifrån då den här vänstra delen då, när man jobbar med aktiviteter. Det är ju liksom som designer då, så genomför jag kanske workshops, användartester, jag genomför intervjuer, jag gör faktiskt kartläggning av funktioner. Det producerar ju någonting då, att jag producerar en design, en utvecklare kanske producerar kod, men någonting kommer ju ut av den här aktiviteten. Vad som sen sker är ju att den koden sätts i verket, den produkten som man producerar där, den lanseras ju på något sätt, den sätts i användares händer. Och det skapar en effekt. Vare sig vi mäter den eller inte så händer ju någonting. Kunder reagerar, användare förhåller sig till ny funktionalitet och förändrad funktionalitet. Så det är ett resultat då som inträffar. När man jobbar då på längre perspektiv så pratar vi då om att de här olika effekterna skapar ett utfall. Alltså en långsiktig förbättring förhoppningsvis då för användarna då, som kan ske över tid. Och för att sätta det i kontexten igen, vad jag pratar om här nu, så pratar jag mer om de två i mitten. Alltså att vi producerar någonting som ett projektteam eller som ett utvecklingsteam. Och det skapar en effekt och vi måste fånga den effekten. Det är där liksom nyckeln ligger. När vi tänker då på olika effekter så kan vi prata om olika typer av mål eller nyttor eller effekter. Jag brukar prata om det som tre olika övergripande kategorier. Den mest generella eller den liksom på högst nivå är ju KPI:erna då, Key Performance Index, som har att göra med den här långsiktiga hälsan hos en tjänst. Alltså vi mäter saker över en längre tid för att hålla koll på hur övergripande stora mätpunkter funkar och hur de löper över tid så vi kan se större förändringar, större trender. Sen pratar vi om någonting som jag kallar designmål som har mer att göra med just de här funktionsdrivna grejerna. Då. Att vi gör en design och vi förväntar oss att den designen har någon form av effekt. Och det är ett design. Det finns ett mål med den designen som vi gör. Den tredje typen av mål är mer
generell, mer vidsträckt. För den har mer med den här utforskande analysen att göra. Att man vill på något sätt gräva i beteenden och identifiera saker som vi vet kan vara problem. Eller vi vet ska, vi ska försöka hitta de här behoven då, i den utforskande analysen. När vi pratar om de här designmålen, och det jag säger då att vi ska, det finns en process, eller det kan finnas en fördel med att fokusera på den typen av designmål, funktionsmål, för att kunna skala upp den processen då, för att kunna skapa någon form av igenkänning och acceptans av att faktiskt mäta utfall av design. Det som är viktigt då, det finns två problem. Det första är att det finns en väldigt stor risk för att man suboptimerar. Och vad jag menar med det då, det är att man, om man bara mäter på funktion och bara mäter på designmål, man tar inte med några kopior, så finns det risk för att man tittar på en enskild process. Man skapar designmål kring den enskilda processen. Man skapar en förbättring över tid kring den. Det kan ju vara en kundnöjdhet, det kan vara en effektivitet, det kan vara en tid att slutföra en arbetsuppgift eller vad som helst. Men man förbättrar den över tid. Man ser att det förbättras, man mäter och man verifierar och man är nöjd, för att det var det som vi satte ut. Vi skulle ju mäta det. Men genom att inte mäta några kopior alls så finns det ju väldigt stor risk för att man suboptimerar då. Att man optimerar just den processen. Men man märker inte att över tid så är det kanske några större kopior samtidigt som försämras. Ett jättetydligt eller ett jätteenkelt exempel på det är inom e-handel. Där det ofta finns en väldigt stor drivkraft att man vill få kunder att lägga till saker i varukorgen. Alternativt att man vill få kunder att köpa till en försäkring eller köpa till någonting. När de väl har lagt någonting i kundkorgen eller i varukorgen, så identifierar man dem som köpvilliga och då pushar man på en massa andra produkter på dem till exempel. Så man får dem att öka varukorgsvärdet markant. Det kan vi mäta och se att okej, våra designförändringar gjorde att människor la fler saker i sin varukorg. Och gjorde vårt ordervärde ökade också då. Så att det var fler människor som faktiskt köpte de här grejerna när de hade lagt till dem i varukorgen. Men samtidigt då så har vi glömt mäta att återkommande kunder, kundlojalitet till exempel, har minskat. För att människor var inte så nöjda efter ett tag. De kanske genomförde köpet och sen ångrade de sig. De tyckte att allting började kosta lite för mycket. Eller de kanske upplevde att det var lite påträngande sådär. Så vi suboptimerade, vi jobbade på att förbättra en del av flödet, men vi missade att mäta de här större kopiorna då, som också hade en effekt på den här förändringen. Så där är det lite risk att vi behöver på något sätt alltid försöka sätta upp den här typen av generella mätningar. Vanligtvis om man jobbar i ett produktteam eller ett projektteam som jobbar isolerat med en typ av tjänst, så finns det ofta en marknadsföringsavdelning som jobbar med kundundersökningar på högre nivå och på längre sikt som man kan samarbeta med. De gör förmodligen redan de här typen av undersökningar. De mäter kundnöjdhet till exempel. Då kan man liksom kombinera datan från varandra och ta hjälp av varandra. Så det är inte nödvändigtvis att man själv behöver sätta upp någonting nytt. Man kanske kan dra nytta av saker som redan finns då. Men det är viktigt ändå att liksom ha det i åtanke av att de här sakerna, även om man mäter på funktionsnivå, så behöver vi fortfarande tänka på kopiorna. Den andra stora utmaningen när man ska börja definiera mål generellt, och det är genom all form av service design, ända ner till det jag pratar om när man ska prata om designmål. Det är just utmaningen av att om saken inte finns, utan det är något helt nytt vi ska designa. Det är något helt nytt vi ska lösa, något helt nytt vi ska ta fram. Hur sätter vi då målen? Hur vet vi vad som är ett vettigt mål att sätta upp? Hur många ska klara av någonting? Hur stor kundgrupp kan vi få? Och så vidare. Och där finns det några sätt att försöka komma runt det. Bland annat så kan vi ju försöka titta på liknande lösningar. Det kanske inte finns exakt samma lösning inom organisationen eller inom tjänsterna som organisationen utvecklar. Men det kanske finns något liknande som vi kan liksom dra lärdom av, även om vi inte kan kopiera målen rakt av.
så kan vi se vad som är relevant. Det kanske finns liknande processer som vi kan titta på och jämföra med vetskapen om att de inte är identiska, men vi kan i alla fall liksom dra nytta av hur den existerande tjänsten funkar då, och sätta upp mål för den här nya innovativa tjänsten som inte finns. Det andra sättet är ju naturligtvis att luta sig på tidigare erfarenhet. Man kanske har gjort det här hos någon annan innan. Och där får man ju vara lite försiktig med vad man delar med sig av. Men det kanske ändå finns liksom erfarenheter som man har gjort. Att man har gjort något liknande tidigare. Och kan liksom i alla fall sätta upp vad man tror är rimliga mål utifrån den erfarenheten man har. Och det tredje och kanske mest effektiva sättet kring det. Det är ju att när man väl känner sig redo att lansera någonting så lanserar man det inte till hela kundgruppen eller hela användargruppen. Utan man sätter upp processer där man kan AB-testa saker till en mindre del av sin användarbas. Då kan man se hur de presterar. Så kan man dra en slutsats om man tycker att det är en bra nivå av prestanda. Då. Eller om man ska förbättra, då kanske man inte lanserar alls helt. Utan man förbättrar och försöker få upp mätvärdena innan dess. Men hur kan man jobba med mätbarheten då? För att beskriva det så har jag tagit fram de här stegen. Och det första steget handlar om att definiera scopet. Och det är ju väldigt, väldigt viktigt generellt i designarbete att man stakar ut vad ramarna för designförändringarna är. Det har ju en tendens annars att driva iväg hiskeligt mycket om man nästan i slutändan försöker man lösa ett designproblem som inte alls var det man definierade från början, eller det man upplever att det inte alls var det man diskuterade från början. Men inom mätbar design så är det ju ännu viktigare då att man faktiskt man ramar upp problemet och man skopar det så att man har en definierad problembild. Man pratar om vad som ska förbättras och vad det faktiska syftet är med det här förbättringsarbetet. Varför man vill göra den här förändringen. När man har en tydlig bild kring skopet så kan man gå vidare och faktiskt försöka hitta de här riktvärdena. Det kan ju vara att man redan har, man ska bara göra en förändring på en existerande tjänst. Det är ändå förmodligen det vanligaste arbetet man gör. Och då handlar det om att sätta upp data för att se hur det faktiskt presterar nu. Så att vi kan få in den här datan och faktiskt dra slutsatser på hur tjänsten eller hur det här problemet som vi säger att det finns. Att vi faktiskt identifierar och accepterar att det finns. Det finns ju tillfällen när man är fullständigt säker på att någonting är ett problem. Och sen när man mäter det så inser man att nej, men det här var inget större problem. Det var bara ett antal olika väldigt högljudda människor som klagar till kundtjänst. Och man tog det på allvar och man följde upp det då. Men när man tittar på liksom det kvantitativa, på den stora massan kunder som går igenom, så ser vi att det är inget problem. Och då kanske det inte är någonting som man behöver åtgärda. Men vanligtvis så är det ju faktiskt ett problem och vanligtvis så hittar man då riktvärden på hur det presterar nu och vad man förmodligen har för förbättringspotential i det. Och det är det man sätter upp i nästa steg, att man definierar målet då. När vi har den här datan tidigare så sätter vi upp vad har vi för målsättning med det förändringsarbete som vi ska göra. Hur definierar vi att vi upplever att vi har gjort någonting tillräckligt bra. Och genom att definiera de grejerna också så låser man ytterligare in scopet. Alltså då får man ju en bättre förståelse inom teamet som jobbar med att definiera de här sakerna. Vad det faktiskt är som förändring ska åstadkomma. Och det ramar ju in designarbetet ytterligare och ger oss en möjlighet liksom att säga att okej, vi ska inte förändra den här delen av processen nu för att det är inte en del av förbättringspotentialen vi har. Det är inte en del av målet som vi ska göra. När vi har definierat målen så kan man börja bygga. Och där finns det ju liksom en myriad av varianter hur man kan göra det här.
Vanligtvis så försöker man ju, framförallt om det är större grejer man ska förändra, så gör man det så kostnadseffektivt som möjligt genom att försöka testa då. Och det betyder ju att man på något sätt testar allt ifrån bara expertutvärderingar i ett designverktyg till att man skapar en klickbar prototyp eller en pappersprototyp, korridorstestar den, till att man försöker involvera någon annan inom organisationen i alla fall som är lätt att liksom få tag i, som kanske inte har med tjänsten i sig att göra eller kanske inte har med IT-utvecklingen av tjänsten i sig att göra. Man får tag på andra inom organisationen som inte har de här förkunskaperna och låter dem leka användare. Eller då så tar man steget och försöker få tag på faktiska användare och liksom den insatsen som finns där. Men det är ju en skala av tid och engagemang och kapacitet inom en designgrupp då. Vad kan man göra då? Det längst ut på kanten är ju att man faktiskt AB-testar då, att man faktiskt genomför till slut en riktig förändring av tjänsten och man lanserar den till en liten del av användarna för att testa den och verifiera. Och det sista steget det är ju att man måste naturligtvis validera sin lösning. Och där kommer det in lite så här att om man inte har byggt det på riktigt så handlar det ju om att gå tillbaka och bygga det på riktigt och validera det när man väl har byggt det på riktigt. För en viktig sak i prototypandet och validerandet som man måste tänka på, det är ju att man i många fall egentligen bara testar användbarhet. Man testar om den personen som faktiskt testar funktionen eller prototypen förstår hur de ska göra. Det man inte testar i de lägena är ju om de vill göra. Och det är ju där saker som AB-testning och faktiskt uppföljning efteråt kommer i sin dagar och den styrkan skiner igenom. Det är att det finns ju många fall där man kan använda testa saker och inte upptäcka problem. Men när man väl lanserar det så inser man att folk i gemene, alltså gemene man där, De har inget för det, för att i det verkliga liksom användningsscenariot så känner de inte att de har någon nytta av det. Ett väldigt tydligt exempel på som vi försökte överbrygga det var ju för ett ganska många år sedan när, eftersom jag jobbar i anslutning till Göteborg, så Västtrafik då, som driver lokaltrafiken, de skulle införa, det var planer på att införa ett helt nytt sätt att köpa biljetter på Västtrafik, där man skulle checka in och checka ut istället för, eller man skulle ta bort incheckning och utcheckning, utan man köpte hela resan liksom när man gick på en buss eller spårvagn eller tåg. Och det var ju ett väldigt annorlunda sätt, det var ju liksom ett helt nytt sätt för kollektivtrafiksresandet och resa. Och man hade ju gjort massa tester innan, man hade gjort tester kring tillgänglighet, vi involverade människor med synskador eller andra funktionsvariationer. Och bara för att verifiera att liksom den nya designen och den nya lösningen skulle funka för dem. Man genomförde den här typen av liksom mer kvalitativa tester för att få input kring det. Men man sa det att för att få en större säkerhet innan vi liksom går vidare och faktiskt implementerar den här lösningen innan vi skulle lansera det, så genomförde vi ett väldigt, väldigt stort test med, jag tror vi landade någonstans i runt 500 deltagare till slut, där vi byggde en fysisk prototyp med en surfplatta och 3D-printade skal och sådär. Vi implementerade en enklare variant av det här nya sättet att köpa då, som skulle se ut som det skulle se ut på riktigt. Och vi planerade upp det så vi kunde liksom ta vissa linjer i drift. Så vi sprang på en spårvagn till exempel och klampa på den här på en stolpe. Vi hade folk längs med vägen som kunde liksom på hållplatserna innan då rekrytera människor som sa att vill du vara med på ett test här och köp din biljett som du skulle göra på den resan du ska göra nu. Köp din biljett som du hade tänkt, fast du måste gå på längst bak då och använda vårt nya system. Och genom det testet så kunde vi liksom ta bort lite av de här mekaniska delarna när vi konstruerade ett användningstest, att det inte är en riktig användningssituation. Nu var det andra saker som gjorde att det projektet gick i graven då, bland annat med den australiensiska firman som ägde det nya systemet som gick i konkurs. Men poängen var att
genom att göra den typen av tester kunde vi liksom applicera riktiga användningsscenarion och faktiskt se kunderna ville köpa snarare än att tvinga kunden in i ett användartest och ett konstruerat scenario där då, och inte kanske mäta och bara mäta användbarheten snarare än hur de vill använda systemet. Det sista steget i den här mätbara designprocessen är ju att analysera då, att faktiskt titta på ett bredare perspektiv hur det påverkar tjänsten generellt, att lyfta blicken från funktionen och titta på KPI:er, hur det påverkar allting. Att också i den processen börja försöka hitta mönster i datan, användningsdatan, för att identifiera nya problem som kan då bli nya stories eller nya items i produktbacklog eller att göra lista som vi kan ta oss an och försöka förbättra. Och det är de här första tre stegen av den här processen som är det jag kallar att definiera mätbarhet då. Det är ju den delen som är kritisk och fundament i det här att arbeta med mätbar design. Att vi behöver rikta upp ett scope för arbetet som vi vill göra i förändringsarbete. Vi behöver försöka hitta riktvärden om det inte finns för att försöka ta oss an och andra metoder för att överbrygga det problemet. Men det viktigaste är att vi behöver definiera ett mål innan vi faktiskt börjar med konkreta designlösningar. För att vara överens om vad den här förändringsarbetet ska mynna ut i. Men hur gör man det då? Hur definierar man mätbarhet? Det finns ett antal olika verktyg till hands. Jag ska ge några exempel. Det första jag skulle vilja prata om är de här. Det finns en metod som heter Opportunity Canvas som är ett fruktansvärt bra verktyg för att stolpa upp och liksom definiera ett större projekt. Det är också en av kanske svagheterna just det jag pratar om idag. Just det här med att skala ner saker, att inte göra saker så stora, att det ska vara lätt att komma igång, du ska arbeta ifrån de här lite mer funktionsorienterade tankarna. Opportunity Canvas är ju fruktansvärt bred och en av utmaningarna jag ofta ser när vi försöker använda den ute i verkligheten är att den är lite tungrodd, för att den beskriver väldigt, väldigt mycket mer än kanske det, liksom, det förändringsarbetet vi vill göra. Den skapar upp väldigt mycket andra saker än bara definiera de målsättningarna kring design som vi vill förändra. Med det sagt så är den ju fortfarande bra och det finns en nytta med att använda den, men den kanske har mer nytta i perspektivet av produktstrategi, större epic, större arbete än att försöka liksom skala ner den i funktionsnivå. Den kan vara väldigt jobbig om man ska jobba med det här liksom en gång i veckan. Så. Men det kan ju finnas organisationer som klarar av det också. Och det är ju superbra för att metoden är väldigt fin. En mer renodlad metod kring mätbarhet är ju en hypoteskonstruktion. Och då har man liksom en uppstolpad egentligen mening som man bara kompletterar utifrån den designförändringen som man vill göra. Så man pratar om till exempel så här, vi har observerat att, och så vad är det för problem man upplever att finns? Man beskriver genom att, alltså hur har man kommit fram till det här? Och därför vill vi, alltså vad är det vi vill förändra? Man definierar för, alltså vi vill förändra för den här användargruppen. Och så börjar man prata om vad är resultatet då? Vilket borde leda till, vad är det för effekt, nytta, vad vill vi se för förändring? Och effekten ska mätas igenom. Alltså hur vet vi att det har lett till den här beteendeförändringen som vi säger ska hända då? Och ett konkret exempel här då är ju att vi har observerat att nya besökare tvekar att skapa nytt konto genom att analysera skärminspelningar och användarenkäter. Därför vill vi ta bort kreditkortsinfo från att skapa kontoprocessen för nya besökare. Vilket borde leda till att fler användare skapar konton och effekten ska mätas genom en x procent i uppgång i nya konton per månad. Genom den här hypotesen så har man ju liksom ramat in målet som man vill uppnå. Man har ramat in förändringsarbetet man vill göra, scopet som man vill förändra och för vem man vill göra det.
Förhoppningsvis har man också haft hjälp av riktvärden för att kunna definiera den här uppgången i antal, till exempel procent. En annan metod för att definiera mätbarhet som jag tycker är bra är chain of reasoning. En anledning varför jag tycker den är bra är för att jag är van att jobba med den utifrån effektkartläggning, eftersom beståndsdelarna i den är samma sak som en effektkarta består av. Men här då skalat ner på funktionsnivå, så en effektkarta kanske beskriver ett helt system eller en hel tjänst. Men en chain of reasoning har mer att göra med att definiera för en specifik funktion då, eller ett specifikt förändringsarbete. Vad vill vi göra där? Och det motsvarande exemplet som vi såg i hypoteskonstruktionen då, skulle kunna se ut så här. Att man har effektgruppen där då, till vänster. Det är ju mer produktledning, produktägare, ledningsgrupper, den strategiarbetet. Då har man ett mål, alltså förbättra flödet för att skapa nya konton. Man vill ha en effekt som man vill uppnå för det målet, alltså 50% uppgång. Sen går vi in i användningsgruppen då, i mitten där, och det är ju mer klassisk UX-fokus. Med vilka användare? Jo, nya besökare som för tjänsten. Vilka användningsmål har de? Jo, de vill komma in i tjänsten så snabbt som möjligt för att börja använda funktionen. Och sen då till höger, lösning. Där har vi mer utvecklarfokus, mer de som implementerar lösningen, alltså fokuset på dem. Vilken kapacitet behövs i systemet? Jo, minimera mängden information som användaren måste lämna ifrån sig. Och vad måste då funktioner, vilka funktioner behöver vi ha för att tillgodose den kapaciteten? Jo, vi behöver ta bort information som inte behövs, till exempel kreditkortsinfon. Vi kanske ska integrera med ett API för att göra att de behöver fylla i mindre information manuellt, till exempel. Och genom att ha hela den här kedjan så har vi återigen definierat scope, vi har definierat riktvärden, vi har definierat målsättningar och vi har till och med tagit steget ännu längre och faktiskt börjat prata om skelettet för en designlösning. Och det här sättet att jobba för då samman de här tre huvudsakliga grupperna där man kanske har produktägare eller produktledning som jobbar mer med effekt delen då till vänster. Man har UX och designgruppen som kanske jobbar mer med användare och användningsmål. Och man har mer implementationsteamet då, utvecklarna som jobbar mer med liksom, kanske en arkitekt som jobbar mer med liksom, vilka kapaciteter och funktioner behöver vi kunna ha eller finns tillgängliga i arkitekturen för att kunna liksom, skapa den här designförändringen vi vill. Så då har vi ett forum för alla de här grupperna att prata tillsammans, komma tillsammans överens om en gemensam problembild, en gemensam scope, ett gemensamt mål som vi vill uppnå. Och genom att och efter då så kan vi då börja realisera design utifrån det. En vanlig förlängning när man pratar om just effekter och mål, det är att man försöker bredda sig i vilka typer av effekter som faktiskt finns. Vanligtvis så är det väldigt enkelt att tänka på konvertering som liksom den huvudsakliga effekten som man vill uppnå. Folk ska göra en viss sak. Men det finns andra typer. Jag skulle vilja prata lite mer om de kategorierna eller typerna som jag brukar dela upp i. Och det första är ju alltså det finns trafikmål eller trafikeffekter som man vill uppnå. Och då, där pratar vi om hur folk hittar till en tjänst. Hur folk kommer in till att börja använda någonting. Där kan man ju titta på till exempel hur många som är inloggade per månad. Hur många som är aktiva per månad. Man kan titta på sökmotorsoptimering. Alltså vad hamnar vi när vi ska söka om det är väldigt organiskt. Alltså om användarna hittar till oss på ett väldigt organiskt sätt. Man kan titta på hur många som klickar igenom till exempel sökningar på Google. Alltså vi kommer högt upp men folk klickar inte på oss av någon anledning. Och då kanske man kan jobba vidare med lösningar för att förbättra hur vi presenteras på Google.
Men det kan ju också ha att göra med, liksom, med strategier kring mail och påminnelser om att besöka oss eller att mana fram produkterbjudanden till exempel. Om det finns. För att liksom få, hur får vi folk till tjänsten på ett bättre sätt. Den andra typen av effekter är ju konvertering då. Som ofta är lite enklare. Men där tittar vi ju liksom på fokus på vad användaren faktiskt gör på tjänsten när de väl har hittat dit. Och det kan ju skilja sig väldigt mycket beroende på vad man har för typ av tjänst. Men det kan ju vara att de ska hitta någonting, till exempel om det är en informationstung sajt, det kanske är ett intranät som man vill att de ska ha lätt access till information. Vi kanske vill att de ska använda sök för att vi inte vill dela upp det i kategoriska träd som de ska navigera. Så vi tittar på antal sökningar. Klassisk e-handel är ju att man tittar på att folk lägger saker i varukorgen och att folk tar den här varukorgen och faktiskt genomför köp. Men det kan också vara till exempel sån här, alltså att man har specifika komponenter på sajten som man vill ska användas. Tidningssajter eller informationstunga sajter där man vill att användaren ska läsa saker. De har ju ofta komponenter för att rekommendera andra, alltså rekommendera vidare läsning, för vi vill att man inte bara ska läsa den artikeln som man kom till sajten och började läsa, utan man vill att man ska läsa mer så att man spenderar mer tid på sajten. Då kan man ju mäta liksom konvertering kring just de komponenterna, att folk interagerar med den typen av rekommenderade artiklar. Den sista typen är ju det jag kallar engagemang. Och det är ju då vad användarna ska tycka när de har gjort det vi vill att de ska göra efter att de har hittat till tjänsten på ett sätt som vi vill att de ska hitta till tjänsten. Och den typen av mätningar är ofta exklusivt subjektiva. Vi vill mäta hur, om användarna tycker någonting är tydligt, om någonting är smidigt, om någonting är enkelt. Vi vill att de ska gradera svårighetsgrader, kanske på en skala. Tyckte du att det här på en skala 1-5 så tyckte vi att det var så här enkelt, eller hur glad gubbel tycker du att det här motsvarar? En viktig del av det när man mäter engagemang, det är att man ofta har, framförallt om man jobbar med eller försöker jobba med effektstyrning eller liknande service design på ett övergripande plan, på det här top-down-perspektivet. Det är att när man jobbar med bottom-up-mätningar, när vi jobbar på funktionsmätningar, så försöker vi anamma samma typer av termer. Så om man liksom på det övergripande planet säger att en tjänst ska vara enkel att använda, så försöker vi använda den typen av begrepp när vi gör funktionsmätningar också. Tyckte du det här var enkelt att använda? Så att vi inte på det övergripande planet har en term liksom att tjänsten ska vara smidig. Och sen på det, när vi mäter liksom funktioner och så, när vi mäter det, så använder vi termer som att det tog kort tid och det var enkelt. Och därför och så drar vi slutsatsen att om de tycker att båda de två var bra, så tycker de att den är smidig. För det finns så mycket tolkningar i de här begreppen, så att det kan vara svårt att göra den avvägningen. Det är bättre att fråga specifikt. Här har vi lite verktyg som ger exempel på hur man skulle kunna mäta det. Det är inga produktrekommendationer som sådant. Det finns mängder med andra verktyg att använda också. Google Analytics och Adobe Analytics är ju väldigt stora. Men det finns en rad andra öppna nätverk eller öppna sådana verktyg för att mäta beteenden på sajter. Ner till engagemang då, Usabilla, Netigate är ju också väldigt stora verktyg. Surveycate är ju mycket enklare och billigare verktyg. Det finns saker som nästan är gratis att använda. Så att, allt beror ju på vad man är ute efter. Men det finns en myriad av saker då, och verktyg för att kunna mäta vad användarna gör och vad användarna tycker. Toppen. Några exempel på mätningar bara för att symbolisera lite den här effekten av att det behöver inte vara så världsomvälvande. Nu har jag pratat om att man ska liksom börja på en enkel nivå. Och för att ge några exempel om vad jag menar i de saker vi har faktiskt mätt, så skulle jag bara vilja snabbt gå igenom några exempel här. Och det första är en ny navigeringsfunktion där man på ett företag hade fått feedback om att en navigeringsfunktion inte riktigt funkar som det var. Vi hade fått väldigt tydlig feedback på
hur vi trodde att den skulle förbättras, eller vi hade väl liksom, ja, men det borde vara, vi borde kunna lösa det genom att göra så här. Så vi implementerade, eller vi designade en lösning för det, men så kände vi lite så här att det här själva det var liksom en väldigt, alltså, eller det var inte så avancerad lösning, men det var väldigt, vi misstänkte att den gick lite, den sköt lite över målet. Så vi sa vi lanserar den första delen av det. Och så ser vi vad användarna tycker. Och de tyckte ju att det var bra. De, på en femgradig skala ratade de den väldigt högt. Och det gav ju tecken på att när de hade använt den här tjänsten så flaggade vi upp en liksom, vad tycker de om den här nya funktionen? Och då ratade de den väldigt högt. Och då sa jag, okej, men då prövar vi lansera den här sista 20% då. Den grejen vi skalar bort på slutet där, som vi trodde också skulle tillföra ytterligare nytta. Och så gjorde vi fortsatt testning på det. Och då såg vi helt plötsligt att vi hade sjunkit lite i scoren då, när vi implementerade den här lösningen. Och då misstänkte vi att okej, okay, men vi kanske sköt lite över målet. Det kanske inte var, det kanske de var nöjda med det här, den här första lanseringen vi gjorde. Så då helt enkelt skalade vi bort den igen och så gjorde vi en uppföljningsmätning. Och så såg vi kom inte upp i 4,6 igen då, som var den första ursprungliga scoren. Men vi såg att det var en klar förbättring från när vi hade lanserat steg 2. Efter att vi hade liksom backat tillbaka till steget. Så då insåg vi att användarna var nöjda med den här mindre delen av lösningen. Det var bra nog. Ett annat exempel var att vi har gjort, vi hade en produktägare som var ganska tungt ansatt av verksamheten att förändra en funktion som verksamheten var helt övertygad om var fullständigt trasig. Och produktägaren var inte fullständigt övertygad om att det var sant. Och då tittade vi på, bara kort på vad användarna tyckte. En sån här undersökning tar ju 10 minuter att sätta upp och man har verktygen redan implementerade på tjänsten då, så att allting bara är aktivt. Vi kunde göra en jättekort mätning som sträckte sig över en vecka, men resultaten var så konsekvent höga. Så man kunde, produktägaren kunde ta upp det här i produktledningsforumet och liksom använda det som ett argument att vi behöver inte fokusera på den här funktionen just nu, för att användarna tycker inte att det här är problem. Och så kunde man fokusera på andra saker då, som var viktigare. Slutförandegrad är en sån klassisk förändring då, att man hade identifierat en större förändring på ett formulär som skulle genomföras. Här är ju en intressant grej, för där hade vi ju inte riktvärden från början. Så vad vi gjorde var att vi under tiden som vi implementerade förändringarna i design så satte vi upp mätningar på det nuvarande. Så vi kunde mäta dem över tid då. Sen har vi brytpunkten här i mitten. Var ju när vi lanserade det första förändringsarbetet. Och så såg vi en klar förbättring på slutförandegrad. En intressant grej i det här var ju att vi låg, innan förändringen så låg vi ju någonstans, tror jag, runt 75% i slutförandegrad i genomsnitt. Vi hade satt ett mål på 90%, för vi trodde att vi skulle kunna åstadkomma en så drastisk förbättring. Vi nådde upp till strax över 80%, 80-83% någonstans där. Vilket ju naturligtvis då inte var det målet vi hade satt upp. Men man drog ändå slutsatsen när vi hade lanserat det att det är good enough nu. Vi kan ta oss an det här liksom senare. Det finns andra saker som brinner mer i backloggen som vi inte har fokus på just nu än att vi ska försöka förbättra den här ytterligare x antal procent. Så kunde vi ta oss an det när det blev lite lugnare. Ett annat exempel var att vi gjorde ett AB-test på designförändringar. Och en spännande grej i det var att vi, just det jag pratade om tidigare med problemen att användningstesta saker kontra att faktiskt AB-testa dem. För här gjorde vi grundläggande design research. Vi skapade 2 prototyper. En som motsvarade det liksom originalflödet. Och en som motsvarade en designförändring då. Så skickade vi ut det till en användargrupp som hade anmält sig som testpersoner. Som var faktiska användare. Och sa att här har vi 2 varianter av ett flöde. Vi skulle vilja veta vad ni tycker är bäst om. Så klicka igenom de här 2 flödena. Och sen svara på den här enkäten. Och det blev ett rungande svar. Liksom att
den här variant 2 då, variant 1 och 2. Vi sa ju inte vilken som var original och vilken som var en ny förändring, men variant 2 då var klart bäst. Då tyckte folk alltså det var en absolut majoritet som tyckte klart bäst om den. Vi kände oss jättebekväma med det, implementerade lösningen, AB-testade den för en fraktion av de faktiska användarna. Jag tror vi var nere i så här typ 3-5% av de faktiska besökarna på sajten, bara för att vi ville vara säkra. Det här var en väldigt affärskritisk eller verksamhetskritisk del av deras tjänst. Lanserade den och insåg i AB-testerna att den presterade sämre än originalet. Och det är ju naturligtvis inget resultat man vill se. Framförallt inte när man har lagt ner så mycket engagemang innan då, att faktiskt användningstesta och att faktiskt göra den här researchen som vi gjorde. Men det var ju bättre då än att faktiskt lansera den och hoppas bara och förutsätta bara att vi hade gjort en förbättring. När det faktiskt inte var det. Så man fattade beslutet att inte gå vidare med den här. Man kasserade den lösningen som vi hade jobbat med. Och sa att vi får ta oss an den här vid ett senare tillfälle. För vi var lite villrådiga där hur vi skulle liksom gå vidare framåt med en annan lösning. Vi behövde göra mer research och förstå problemet på ett annat sätt. För uppenbarligen var det någonting som hade missuppfattats där. Det sista exemplet som jag skulle vilja ge var bara en lite mer positiv grej då. Det var ett flöde där man egentligen hade identifierat en del av flödet som man sa att vi kan ta bort den här informationen. Den är inte nödvändig. Den skapade ett incitament nästan att kunden, den ifrågasatte om kunden verkligen vill gå vidare. Så sa vi, kan vi inte ta bort den? Är den verkligen nödvändig? Eller liksom, är den förtroendebyggande eller förtroende ifrågasättande? Så vi gjorde ett AB-test bara för att ta bort den, och det visade sig i det här fallet så var det ju liksom att målet var ju att den skulle prestera lika bra som originalet. För då kunde vi ta bort den om den inte gjorde någon skillnad. Men här visade det sig att den faktiskt presterade bättre. Så när vi tog bort lösningen så var det fler människor som genomförde flödet. Så det var ju väldigt positivt, och det skapar ju liksom en trygghet för verksamheten då, att kunna ta bort den här grejen. Så. Som slutsats då, så skulle jag vilja lämna er med de här fyra punkterna. Att övertyga om nyttan med effektmätning från botten upp. Försök skala upp efter hand. Det är lättare att börja med den här typen av arbete än att försöka införa den här gigantiska organisationsförändringen som krävs för att liksom få mer klassisk service design på plats. Undvik suboptimering. Tänk på att även om fokus är funktionsmätning och designmål, försök hitta sätt att titta på de här större KPI-trenderna. Ta hjälp av marknadsavdelningar eller andra avdelningar som faktiskt gör den här typen av kundnöjdhetsmätningar eller andra typer av mätningar. Eller försök sätta upp någonting som enkelt kan liksom mäta saker bara automatiskt över tid. Var steget före. Titta och sätta upp mätningar på hur den nuvarande lösningen faktiskt fungerar. Då sparar man tid för att hitta de här riktvärdena. Man behöver inte vänta liksom på att data trillar in på hur ett formulär fungerar eller hur en komponent presterar. Utan sätta upp de här klassiska mätningarna redan från början. Och fyra då. Ta hjälp av någon form av mätbar hypotes för att definiera den önskade graden av förändring. Det är centralt för att man ska kunna jobba med mätbar design. Det är centralt för att vi ska faktiskt kunna veta om den designen vi implementerar gör skillnad. Snarare än att vi bara kan själva säga att men det är klart att den gjorde skillnad utan att vi vet. Så tack för er tid. Hoppas det har gett något.